Idag förknippas Machinima med YouTube-kanalen Machinima, som är en nyhetskälla för spel och nöje. Men de flesta har inte talat om Machinima, så vad är det för något egentligen? Machinima är en väldigt underskattad filmkonst som ger folk med en låg eller ingen budget alls en möjlighet att göra nästan vilken typ av film som helst, bara det är kreativa. Det är ett helt unikt sätt att göra film på därför att allt görs i ett spel. Det är där termen kommer ifrån. Machine plus cinema equals Machinima. År 1996 var det en grupp kompisar som spelade dataspelet Quake väldigt mycket. De fick idén att göra en film i spelet. Det var här allt började. På den tiden var det inte så populärt och det var mest inom Quake-gemenskapen det spreds. Det var först år 2003 när företaget Rooster Teeth gjorde sin serie Red vs. Blue i spelet Halo som Machinima började synas mer i andra spel. Efter detta spreds skapandet av filmer i populära spel som World of Warcraft, Half-Life, The Sims och listan bara fortsätter. Runt den här tiden skapades YouTube-kanalen Machinima som tog in filmer som folk hade gjort så att videorna skulle spridas och upptäckas av mer folk. Detta blev väldigt stort och filmerna fick flera miljoner visningar. Men efter ett tag blev kanalen för pengar hungrig och slutade dela med sig av allt och lät bara vissa lägga upp på kanalen. Därefter gick det bara neråt och nedåt tills det nu idag bara lägger upp nyheter och program som de själva har skapat. Detta har lett till att många idag förknippar Machinima med kanalen med spelnyheter och vet inte vad det egentligen är. Do you remember Sarlacc? How we became friends? I do. Denna typen av filmkonst är inte lika vanlig idag som den var runt 2003 till 2009. Nu har folk gått över till att filma in sig själva när de spelar spel och kommenterar sin spelupplevelse. Machinima är en möjlighet för folk i framtiden, för de som inte har råd att köpa en filmkamera eller kan animera.